Och sista delen på bråkavsnittet handlar om multiplikation och division, det vill säga gånger och delat. Jag ska räkna några exempel här. Stjärnan står för ett gångertecken. Vi har en tredjedel gånger tre fjärdedelar. Och när man räknar gånger och multiplikation så ska vi ta och multiplicera ihop, gånger ihop, täljarna för sig, nämnarna för sig. Men vi ska också förkorta. Och här kan man göra på olika sätt. Och jag vill gärna att ni förkortar direkt om det går. Och då är det så att ofta är de ju förkortade inom bråket. En tredjedel går inte att förkorta. Tre fjärdedelar går inte heller att förkorta. Men däremot kan man kolla kors. För uppe och nere går alltid att förkorta. Så vi har en fjärdedel går inte att förkorta. Tre och tre. Det går ju att förkorta. Därför jag kan dela båda med tre. Tre delat till tre. Ett. Då kan man skriva svaret här bredvid. Tre delat till tre. Vi måste ju dela med samma. Får vi också en etta. Nu gånger vi ihop. Ett gånger ett. Täljarna. Vi får ett. Ett gånger fyra. Fyra. Och det blir nämnaren. Och nu är det färdigt förkortat redan. Så en tredjedel gånger tre fjärdedelar är en fjärdedel. Nästa exempel. Så har vi 2/5 gånger 10/16. Vi gör samma metod. Försök att förkorta diagonalt. 2 och 16. Båda går att dela med 2. 2 delat till 2 är 1. 16 delat till 2 är 8. 10 och 5. Båda går att dela med 5. 10 delat till 5 är 2. 5 delat till 5 är 1. Täljarna 1 gånger 2 är 2. 1 gånger 8 är 8. Här går det faktiskt att fortsätta och förkorta. Därför att vi kan ju dela båda de här med 2. 2 delat till 2 är 1. 8 delat till 2 är 4. Och vi får en fjärdedel och då kommer vi ingen längre. Så det är inte alltid det blir färdigt förkortat direkt när man gör så här. Sen går vi över på division. 3 fjärdedelar delat med 1 fjärdedel. Och när det är division så ska vi inte räkna division utan vi ska räkna multiplikation. Vi skriver första bråket samma igen. Vi byter delat mot gånger. Och vi byter plats på det andra bråket. Nämnaren flyttar upp till täljaren och tvärtom. Och nu är vi i vanliga läget. Förkorta 3 och 1 går inte. 4 och 4, ja, dela med 4 får 1. Dela med 4 får 1. 3 gånger 1 är 3. 1 gånger 1 är 1. Och 3 endelar. Första delar. Det är samma sak som 3 hela. Så vi kan svara så istället. Ett divisionsexempel till. 2 sjundedelar delat i 4 21 delar. Ja, nu kommer vi ihåg att det första bråket som vanligt delat blir gånger och byt plats. 2, 4. Vi delar båda med 2. 1 och 2. 21 och 7 kan vi dela båda med 7. 21 delat till 7 är 3. 7 delat till 7 är 1. 1 gånger 3 är 3. 1 gånger 2 är 2. Kan vi göra hela här? Ja, vi kan skriva det här i blandad form om vi vill. 3 halver. Vi behöver 2 halver för att göra en hel. Och då har vi en halva kvar. Så en hel och en halv. Eller en och en halv. Och så ett sista exempel. 2 tredjedelar delat i 6. Men nu har vi inget bråk här. Det måste vi göra någonting åt. Vi måste se till att det är ett bråk där. För 6 hela, det är samma sak som 6. Och så sätter vi en etta där under. Och då har vi vårt bråk. Så då gör vi precis som vanligt. Skriver den första bara. Delat blir gånger. Byter plats på dem. Förkorta om det går. 2 och 6. Vi kan dela båda med 2. 2 delat till 2 är 1. 6 delat till 2 är 3. 1 och 3 går inte. Så vi har 1 gånger 1. 3 gånger 3, 9. Och vi har det färdigt förkortat.